Han står ju med Håkan Hermansson och hon tyckte också, visst matchen är väldigt bra. Du är jättegul. Kolla, jättesnyggt. Otroligt snyggt. Ja. När gjorde du det här? Ja, jag gjorde det inför L-galan som jag ledde förra veckan. Mm. Och sen så går det liksom inte ur. Nej, men du vill att det ska gå ur. Nej, men alltså det spelar inte stor. Det är ganska snyggt tycker jag. Ja, det är jättesnyggt. Det ser liksom fräck ut. Ja, verkligen. Ja. Har du sett någon annan med liknande hårfärg? Absolut aldrig. Jo, men... Lady Gaga någon gång i tiden. Ja. Men var fick du idén ifrån? Eller varför just på L-galan hade vi ju temat gult, blått och silver. Men vadå, ska jag bara vara här för att prata om mitt utseende? Nej, vi bara börjar prata om det när vi väntar på dig. Så det är därför. Det är därför. Vi sa, vi ser något gult där, jag tror det är kakan. Det var jag. Det var absolut jag och min starka personlighet. Ja, precis. Det får vi inte glömma. Det är jättesnyggt och din fina personlighet också. Du, hur känns det att vara på Guldbaggen? Det känns så kul. För jag var nämligen magsjuk förra året. Och då var det mitt första år i kortfilmsjuryn. Så nu känner jag mig... alltså jag känner mig så här stolt. Det är ett roligt och hårt arbete som vi har gjort. Du är i kortfilmsjuryn i år igen. Ja, precis. Okej, men berätta lite. Hur går den processen till? Då träffas vi... Hur många kan vi vara? 15, 16 eller 12, många personer träffas en hel dag på filmhuset och kollar på väldigt många filmer. Efter det så sätter vi oss i ett mötesrum och pratar hål i huvudet på varandra. Tusen åsikter, alltså röstar och röstar och röstar och sen så är vi klara. Men i år gick det lite snabbare än förra året faktiskt. Men alltså är det inte svårt? Välja. Nej, jag tycker inte det. Jag tror att vi som sitter i juryn är personer som har ganska mycket åsikter och erfarenhet. Men berätta då lite för de som inte vet om din erfarenhet inom film. Ja, dels så lever jag ju med en person som har jobbat med film typ hela sitt liv. Så då har jag blivit väldigt influerad av henne. Sen har jag jobbat ganska mycket med video inom min konst. Liksom som är någon slags kortfilm och har gjort musikvideo. Men nu är jag bara tillbaks och gör keramik. Men man vet aldrig. Mm. Jag konsumerar ju otroligt mycket film. Mm. Har du själv känt att du skulle vilja köra något inom filmbranschen och kanske vinna en guldbagge? Alltså att vinna en guldbagge skulle inte vara fel. Men vad skulle jag få den för? Jag vet inte. Jag har ju skådespelat lite men jag tror att jag ändå lämnar det till någon annan. Alltså, so far. Man ska aldrig säga aldrig. Nej, såklart. Det har varit... Jag tycker det var skitkul att se dig i någon film. Ja, men det kommer. Ja, det kommer. Ja, det är bra. Men hoppas du får en jättetrevlig kväll. Ja, detsamma. Kul. Tack att så ses. Detsamma. Hej då. Tjuhu!